Hallå eller? Jo! Hallå! Hallå eller? Oh, hej! Vintercamping på G alltså! Jajamän! God dag! Tjena, kör vi stå och rakas. Eller hur? I Dalsed. Ja, välkommen till er alltså. Tackar, tackar. Inte varje dag man är här. Nej, det är det ju inte. Kolla, vilken jävla selfie-stick vet du. Jajamän, rejäler. Vi är i Dalsed nu och anledningen till det är att det har kommit orimligt mycket snö här. Utsagor säger mellan 40 och 50 centimeter i terrängen. Och inte bara utsagor utan det är ju ja, det ja. Vi ser runt omkring oss också. Ja, det är liksom Sälen-vibbar fast i södra Sverige, vilket är lite weird. Ja. Ja, precis. Det känns verkligen som att man är norrut. Nu är det så att vi ska till ett vindskydd som ligger 3 kilometer upp i skogen på en oplogad väg. Så det här kommer bli första gången jag provar att gå i snöskor. Och jag är en av de få lyckligt lottade som har snöskor. Så vi får se hur detta går. Ja, men alltså, ja, nu är ju kameran överexponerad som kuken här, men... Ni hade kunnat uppskatta det här om jag hade kunnat hålla på. Kolla här nu! Ja, ah, så jävla bra. Den svarta soppan. Vi ska äta lite lunch innan och sen börjar färden. Lagom till solnedgången. Vi bara tar för sig. Vi försökte strida mot klockan. Ja, vi gjorde en god insats. Någon riktigt stark jäkel. Ja, det luktar jul, eller hur? Mm. Den är riktigt fin alltså. Mår man. Sill in här med snaps i andra. Och så, ja, jag väntar på alla jag tänker. Ja, det är bra. Hur många snapsen är? Jag kan halva Bäckeforsaren. Ja, då tar vi det. Vi är kärer. Vi dricker rätt ur flaskan. Jo, jo. Skål. Och så gjorde vi inte det. Nej, vilket jävla hyckleri alltså. Vad kollar du på? Snäskor. De här? Legit snäskor. De här ser lite mer legit ut. Men... Vad är de 3D-printade? Jag ser ändå väldigt bra. De är ju helt sjuka. Ja, alltså antingen så går de sönder i första fottrampet eller så är de banger. Ja, det är väldigt oklart i nuläget. Så är det. Helt otestade. Men vad är det här de köpte? Det där är de jag köpte, ja. Jävlar! De ser ju... Tubbs, han... Luke at The Outdoor Boys sa att Tubbs har bästa spännrämmarna. Och så var det bara så här... Ja. Vilken så det här kan låsa på? 800 spänn. Ja, det man ja, det hade kanske kostat 2000. Ja, eller hur? Solen är som sagt på väg ner. Och vi har ungefär 3 kilometer att gå. Det är lite oklart om det är för djup snö. Alltså det kan ta allt från en timme till 3 timmar. Beroende på hur jobbigt det är att gå med snöskor. Men det blir spännande att se. Känner du dig redo? Hoppas det. Gött. Nej. Ja. Ja, det tog det slut. Jag var sista kedjan. Men du, bra jobbat. Detsamma. Nu kör vi. Hade med sig extra. Alltså det här var inte lika farligt som vi kanske först hade trott. För det råkar vara snöskotrar som gått här. Så nu är det inte plogat, men vi sjunker inte ner 30 cm utan snarare 10 cm. Ja, men jävel. Ja, det får man ta. Ja. Jag håller ju den här. Hej då. Ja, skål på er. Det är väldigt roligt bara. Vad är det? Det är kryddigt. Ja, det är en björksnaps från 3 år sedan. Fint. Alltså mina var ju riktigt. Det känns liksom det känns konstigt för jag tror att de ska vara i vägen men så är de inte det. Vad tycker du? Vi får se. Jag får lära mig gå med dem. Kolla vilket jävla winter wonderland vi är i nu.
Det är jobbigt är det, det är det. Men det är ganska här. Ja, du ser till att njuta av utsikten va? För det här är fan Winter Wonderland. Det här är verkligen Winter Wonderland. Det är liksom, hur ofta ser man snötäckta granar så här långt söderut? Ja, men alltså det känns som man är i fjällen nu. Ja. Alltså hade det kommit en skidåkare så hade det bara, ja. Eller hur? Det känns som att, oh, jävla. Det känns som att vi skulle kunna göra det. Jävla uppförsbacke. Upp hit. Vi har gått upp för nu i många minuter. Och ja, det har tungt. Men nu ser det ut att platta till sig lite. Hoppas att det håller sig så. Vi har gått ungefär 2/3. Men nu slutar snöskoterspåren. Så nu blir det lite, ser hårdare packat ut här än vad det gjorde nere i dalen. Du behöver inte rapportera sådana nyheter. Vill du skita? Nej, jag bara frågar rent retoriskt om det ligger ett utedass här. Ja, det är faktiskt lite oväntat. Åh jävlar vilken klippa! Jävlar vilken is det är på den. Damn! Åh jävlar, jag snubblar ju. Ska man inte göra. Nu börjar mörkret så sakta sätta sig. Men det är inte långt kvar nu. Så vi kommer ju komma fram till vindskydden innan det blir mörkt i alla fall. Men det kommer nog vara mörkt vid laget. Vi har fått upp en eld. Så det kommer gälla att vara ganska effektiv när vi väl kommer fram. Skapligt. Dröm att fånga den här vin på iPhone-sensorn. Alltså. Let's go. Varför är himlen så bisexuell? Jag vet inte varför jag håller mig i räcket, men det... Här kan du få en gren av mig också. Jättegärna. Ställ gärna i kuken på mig bara. Jag hoppas att det är rätt väg till havkärnan, alltså, för jävlar vad tricksy det är. Vi följer egentligen bara djur nu. Ja. Inte någon människostig. Vi bara hoppas att djuren har gått i människostigen. En bro är ganska lovande. Ja, just det. Bron måste ju ändå vara ett tecken på att vi är rätt. Alltså man ser ju ingenting på honom, men det är i alla fall en djupning här med förhårdnad snö. Ja. Och lite gulare snö. Ja. Det är så jävla coolt. Ja. Så det verkar som att vi gick förbi 3 stycken kroppsavtryck av älgar som har sovit här. Det är ganska coolt. Jag hoppas att det syns någonting på kameran. Och nu ska vi nog hitåt. Jag ska kolla på kartan också. Så att vi kan vara säkrare. Oj, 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 vet du. Ja, där nere har vi ett par stycken bredvid varandra, va? Ja, jag tror vi ska satsa på det. Ja, det kan vara en vedstuga. Ja. Det ska finnas en grillstuga också. Men som är så att man tar av sig ryggsäcken. Ja. Frågan är om vi ska försöka vara i det vindskyddet på ön där. Oj. Det är trångt. Men det är fint. Det här var lite större. Oj, oj, oj. Fan. Filten är inte där. Nej, vi rensar ju detta. Ingen dedikerad grillplats, men det ser ut som man kan grilla bra på marken. Okej, Carl, vad är det som ska göras nu? Jag ska samla ved. Okej. Någon ska göra upp eld med den ved vi har. Yes. Någon ska rensa ut vindskyddet. Ja. Någon ska preppa lite mat. Exakt. Och övriga hjälper elden. Elden. Ja. Vem kan man vara tror du? Ja, så tydligen så är det ju en sjö här. Precis vid vindskyddet. Märkte vi när vi började gräva där. Kom upp vatten. Så det är lite svårt att elda där. Ja, det blir en kortvarig eld i så fall. Ja, det vill vi inte ha. Vi vill ha en långvarig. En eld! Det är lika bra. Jo, men precis. Men att ni gör upp eld tänkte nu gå och försöka hacka upp en isvak. Ha lite som sås. Jag tänker, men vi får prova i alla fall. Ja, just det. Vi står i BR. Det kan jag faktiskt så här är mina fucking eldstartare som pappa visat mig idag. Det här är bomullstussar.
med vaselin. Doppade i stearin. Nej, och sen exponerade den. Torkade på tidningspapper så man kan läsa gårdagens tidningar här. Oj. Oerhörligt. Ja, det var värst. Alltså, är det farsan som har gjort det? Alltså hemma gjort liksom? Det var jag som gjorde dem nu, men han har gjort detta till Marsjön några gånger. Jaha. Så nu provar jag att ha det till vildmarken. Ja, vanligt där. Nu så. Nu kommer den där. Ja, ja. Vad som också funkar bra är att doppa bomull i vaselin. Funkar pärs bra. Oh. Men det ser bra ut. Lägger in den där. Får in den lite. Ja. Och så droppar jag lite bomber på den. Ja, det vet du då. Kolla. Oj, det var lite väl. Mycket bomb. Men det gick nog. Ja, det här vet du då. Kan den inte vara? Så vi kan sopa ut den lite bättre. Så det är inte uppenbart ännu om jag ska bada. För jag vet inte om det ens går att göra en isvak när snön är i det condition som det är. Tydligen så är det två bryggpinnar här utan brygga. Så det blir jättebra för då kan man ta tag i dem. Om det blir halt när man ska komma upp. Detta är allt jag har med mig för att göra vaken. Jag har ingen isborr, vilket kan vara ett problem om det är djupt. Vilket det såklart är. Jävlar vad djupt det är alltså. Men nu börjar jag känna att det skakar i knäna när jag slår. Så det, ja, där har vi vatten. Du vet. Då ska jag se om en stock skulle kunna göra mer nytta. Den här som vi sen ska ha till elden. Tror jag blir utmärkt. Hålet är ju definitivt större nu. Det luriga med en såg här är att man kan bara dra några tag. Sen är allting med antennerna redan is. Och då är den helt värdelös. Okej. Okay. Så nu har vi ett propper jävla avgrundshål. Nu ska jag gå och ta lite käk. Laga god mat i skogen. Det här är ju klockrent ju. Jävlar vad grejer. Kan någon fläkta och få lite mer temperatur? Ja, det är där som vi... Wow! Tog du ingen bearnaise? Oh. Det är god eller? Man kan avbröt, inte på det här då. Jag sitter bara och käkar potatis med bearnaisesås. Nej, vad har du här då? Här har vi vildsvin som vi har stekt. Och potatis, kål, kryddat med vitlök och timjan var det va? Timjan. Och så är det bearnaisesås, men den behövs typ inte ens. Sån här korg. Ja. Ja, det var gott. Fan vad gott. Så nu håller vi på att smälta lite snö här. Så vi ska få lite gött vatten. Ja, det är jättebra. Men nu blir det bad med fröden och handduken. Vad är klockan, sa vi? Ja, det hade faktiskt varit kul att veta. Jag kan se... Min mobil ligger långt nere. Nej, men titta, 13%. Och klockan är 20. Det är fan after 8. Ja, det är det faktiskt då. Med det här videoljuset blir ingen sur. Så det jag tror kommer vara det svåraste att lyckas med ett bad så här dags. Det har blivit tillräckligt torr för att man ska vilja sätta på sig kläderna igen. Jävlar, har du satt stockar till och med? Nej, det är till en brygga som inte ligger här nu. Ja. Det var ett stort litet hål du har. Det var inte stort det. Så du rispar upp ryggen. Man får sätta sig ner med stjärten där och sen... Du gör väl det naken hoppas jag? Ja, det gör jag. Om det ska finnas någon ära i det liksom. Ja. Är det din jacka eller? Kan man lägga den med utsidan neråt? Och så kan man trampa med sina fina små sockor på sin jacka utan att göra sockorna blöta. Det är en sån. Förslag från någon som aldrig har vinterbadat. Ja, tack så mycket. Så mycket bra det går. Ja. Ah, den röven känner jag igen. Äntligen får vi se dig. Helvete. Mm. Och så sätta sig på isen där med stjärten är någonting jag aldrig hade gjort. Åh oh, fy. Yeah.
Kalle, vill du kolla hit då? Kan du vända dig? Knappt. Alltså jag tänkte mot kameran. Kameran får kanske röra sig. I helvete. Kom hit med kameran lite. Otroligt att du hit. Kan vara i så länge, Karl. Så kan du filma och inte få en. Det är inte snyggare, men inte en massa. Ja, men den är inte med nu. Ja, ja, visst. Han dricker lite vatten också. Måste svalka av sig, det är så jävla varmt. Där kommer ju du upp som en legend. Jag laddade upp den på 4K i YouTube. Den här versionen släpps bara på Pornhub. På Patreon. På... Hej Patreon! Kalle, jag tror jag precis ordnade dina OnlyFans alltså. Jesus Christ. Ja, här kommer den sista, Bert. Nej, men lite i alla fall då. Ja, häll av lite utav det. Bang. Alltså, wow. Det där, Josef, nu. Så här har vi då After. Åh jäklar, nu ser du det. Så aptitligt. Alltså, trust, alltså det här är banger. Det var gott va? Ja, men jag tror nog att den hade varit ännu mer när den var varm. Ja, det var den. Alling, vad tycker du om rimligheten på storleken på vår lägereld? Ja, alltså alla andra. Det är helt orimligt stor lägereld. Den riktiga frågan är det vi som är jävligt små och en helt normal eld? Eller är det en jävligt stor eld och vi är helt normalstora? Det är fruktansvärt stjärnklart nu. Jag försökte ta lite stillbilder, handheld. Jag hoppas att jag kan visa upp någonting. Man såg ju Vintergatan och man ser ju verkligen stjärnhimlen. Så som man inte gör hemma eller i någon stad. Ja. Och det är så vackert, jag älskar det. Axels hemma jästa mjöd på, vad sa du, vinbär? Röda vinbär. Skål. Nu vill jag se vad var det för smak? Jag tror ni kommer gilla det. Honung. Honung. Röda vinbär bara. Röda vinbär? Ja, spännande. Och så smakar det typ lite röda vinbär och så ganska mycket... Det skulle kunna vara alltså nisch att, ja. Att det är en sån här öl som är lite sur och fruktig typ. Mm. För det här, jag tycker den var god. Ja. Jag tycker du är lite hård, jag tycker den är jättegod. Hade vi inte mer sån där röfs att lägga på? Jo. Dra allt, Simon. Kolla vad just det står i jävla... Jävlar, det är för fan, det är ju sån här tårta du vet. Ja. Wow. Puff, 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 puff. Alltså, de gör det alltså. Bagges jävla Gandalf-pipa här. Så tror jag man ska stoppa ganska hårt, tror jag. Men vad sa du att det var i då? Jag gillar detta klickande ljudet alltså. Det låter riktigt lustigt. Man tar mumblås, alltså, det är gött. Tar man mumblås eller? Jag tar mumblås. Ja. Man kan ta halsblås. Alltså jag har aldrig rökt pipa, det vill man ju prova. Det är så jävla roligt att jag köpte en Gandalf-pipa. Det här är den längsta pipa. Är det här lagligt? Ja, det är inte hash eller heroin. Det är bara spice. Precis, det är spice. Grekisk spice. Vad gör han nu, tog det sig? Jäklar. Det var inte bra. Det var ingen ring. Jag hade varit så bra på det. All right. Sen sista uppdatering från mig. Vi har börjat packa in oss. Och jag är så redo för att sova. Två av de goda herrarna sover i en stuga med spjälsängar. Nej. Här sitter vi i korpen. Mycket trevligt. Ja, det var levat. Peace, love and prosperity. Peace, love and prosperity. God morgon. Jag har varit med om att sova sämre. Men tanken då är att Birk har utlovat bröd. Men han har inte med sig bröd. Han har bakat bröd igår kväll. Så om vi ska få något jävla bröd så behöver vi få upp en eld. Birk, jag kommer upp och hjälper dig. Ja, men den här shotten vill jag nästan ta en stillbild på. Järnpulver. Hallå, kolla på detta. Det är en annan färg här inne och den är mycket torrare än det här utanför. Du kanske ska göra såna här, den här. Smart. Den blir nog bra. Ja, det här ser jag. Den ser ut som att den klarar sig. Yes.
kanske bombas eller något sånt. Vi ska bada isvak då. Kolla här på vad vi tillagar. Det ser man kanske inte nu, men det är bröd. Kan du berätta för oss hur du jäste det här brödet? Ja, den fick ligga i sovsäcken hela natten. I mina tår. Bra fesgräddad alltså. Ja. Jag har redan bränt det. Lite hög värme tror jag. En korv. Fan vad nice. Här har vi till bitkorv. Jag har ingen plats. Här äter vi bara med kniv. Du ser varm ut om fötterna. Nej, det var väldigt gott med lite så här ost på brödet. Vill du ha tågvärmare? Det är, jag löser upp 5 minuter. Jag bara sitter still så det är problemet. 5 minuter? Ska du ha spösätte, bonde? De ligger i färdigslicade pizzabitar. Smättar det precis en glödande grej på Kalles ben. Ja, ryker Kalles knän. Ja. Men då börjar det bli dags för vakbad nu då. Ja. Ja, bada nu. Tyvärr. Ja, du kör alltså? Jag måste köra. Jävla king är du. Ja, men jag kan inte fega ur varje gång. Nej. Roligt bra jobbat. Ja, det var värre när man kom upp alltså. Ja, nu känner man ju mig börja skaka. Bästa man till rakning. Han hade rakt mössa vill jag bara säga. Ja, exakt. Det är fusk. Det är nog smart att ta av sig badbyxorna också. Kom ihåg att det är en tävling om vem som kan vara i längst. Om det var helt okej efter en minut, skulle jag då dö efter 3 liksom? Det känns inte intuitivt. Det är jävla gött det här. Ja, så efter ett uppfriskande bad så börjar vi dags att packa ihop. Nu eldar vi upp det bö som vi har. Mycket bröd. Bland annat. Och packar ihop våra sovgrejer. Så får vi ge oss av. Vi tänkte gena över isen så vinner vi några 100 meter. Istället för att gå djupt i den här terrängen som vi gick på vägen hit. Det är fucking sol. Det kommer lagom till att vi ska dra. Men jävlar vilken mysig väg tillbaka vi kommer få. Det här är ju nästan man behöver ta det till isvakstopp. Ja, nej, jag ska inte hålla du kvar. Kan få göra det om du gör det med som du är med kläderna på. Jag sa för att den här är väldigt hög nu. Förut gick jag väldigt mycket utåt. Men nu har jag försökt få den streamline uppåt. Det är fortfarande många saker utåt. Men inte alls lika mycket som på vägen hit. Nej, men vi börjar gå härifrån. Men jag tror att jag ska gå upp och ändra min kamera. Men vart går vi nu? Går vi bort så eller så? Vart är vägen? Nej, inte. Kan du göra mig? Josef trampade ju just i tunn is. Så han har bara en torr skor nu. Min vänstra fotvärmare funkar inte längre.
Men vadå, vi bara kör fram eller? Kalle först. Vi kör på. Vi inte helt. Ja, kör. Jag brakade igenom där. Kalle, jag åkte igenom där. Vart då? Okej, se här. Jag brakade igenom och gjorde vi kanske inte. Men du hörde ett brak. Jag hör ett knak där också. Och där. Oj. Man hör lite kluckande. Vi kanske borde försöka röra oss mot den högra höjden där. Ja, där är det vatten. Men det är äventyr. Det är det definitivt. Nu är det fan knädjupt här alltså. Mot trädet. You lead the way. Bygger upp en stig. Vi fick ju förklara för oss att detta skulle vara en enklare väg, men vi får se nu då. Jag tror fortfarande att detta är en enklare väg. Minns ni hur länge vi gick i typ fucking träng igår från vägen? Lika mycket ska vi gå i träng nu, fast då kom vi ut på vägen mycket tidigare. Och vi är ett gött gäng gubbar på väg hem. Josef är jättetorr. Ja, framförallt i vänster där fot. Ja, men precis. Oj, nu tappar du grejer här. Tappar jag? Ja, du tappar en grej. Nej, men gå inte upp. Jag tar med den ner. Men... Tack, Josef. Jävlar. On the road again. Otroligt fint landskap. Man får passa på att njuta medan det är jobbigt att gå. Ja. Snart vid bilen. Alltså behövs det skrapas, David? Ja, det är ju iskallt. Så det är inte det is på. Faktiskt. Ja, det är sant. Fantastiskt. Lite trött? Lite trött. Ja. Men jag är väldigt glad att det inte var jobbigt att ta sig hem idag. Det var väldigt jobbigt att ta sig dit. Med stela byxor? Ja. I isbyxor. Det är magiskt det. Ja, hur känns det, David? Känns bra. Ja, är du trött? Ja, det är... Ja. Det borde man vara nu. Nej, det känns inte. Ja, gud. Svettig? Nej. Nej? Inte. Nej? Just nu rätt lagom. Ja, rätt lagom. Ja, vad skönt. Gött. Okej då, Carl. Var är vi nu? Vi är tillbaka i Göteborg. E6:an är avstängd, så det tar lite längre tid att köra tillbaka än vad det brukar göra. Och dessutom är det halt väglag, så jag ligger liksom 10-20 km i timmen långsammare än vad man kan göra vanligtvis. Men vi är tillbaka till Göteborg klockan 19.16, håller man att av Alling och Birk. Och är ett gediget gäng dekadenta grabbar kvar i Värmen. Oj! Det var väl egentligen allt för den här videon, tänker jag. Så folk kan bara lägga in, om ni tyckte att detta var trevligt, det blir liksom en lite längre video. Vanligtvis kanske man inte vill kolla på en sån här film i 20 minuter, men jag tänkte att vi provar att göra en lite längre mysig film, alltså. Och så får vi se hur det blir. Om ni gillar det, så klickar ni såklart på gilla. Om ni tycker att andra format är bättre, så klickar ni såklart på ogilla. Så prenumerera för mera, så ses vi nästa avsnitt. Ja, vad du tänker göra. Hej då.